Hej, Björn Wallén heter jag och jag jobbar som tekniker här på Solid Engineer. Och idag så tänkte jag göra ett återbesök till ett ämne som jag har pratat om förut. Som har att göra med att göra egna appearances, egna material i Visualize. Skälet till det är att en ny hemsida har dykt upp. Eller ny och ny, den har väl funnits ett tag men den har blivit väldigt bra tycker jag. Och det är en hemsida som heter cc0textures.com. Där cc0 då refererar till vilken typ av upphovsrättsskydd de här materialen har. Och cc0 betyder i princip inget alls. Så det är synnerligen fria material att använda hur vi vill för kommersiellt bruk. Går alldeles utmärkt. Och framförallt då så är de alldeles gratis. På cc0textures.com. Väl här så kan man gå till kategorier. Och vad ska vi börja med? Någon form av metall skulle väl kunna vara på sin plats. Så vi kan väl ta den där till exempel. Väl värt att notera då är att de flesta, inte alla, men de allra flesta av de här materialen är gjorda i ett program som heter Substance Designer. Så det är inte baserat på fotografier utan det är ett program som man kan ha för att just skapa material. Och det är bra att det är så. Det här materialet finns i två olika upplösningar. 2K eller 4K beroende på hur nära vi ska vara. Så 4K är ju större filer, det kommer ta mer minne att använda det. Men kvaliteten kommer vara bättre. Så är det hyfsat nära som vi kommer vara den här biten som använder materialet så är det bra att ta den lite högre upplösningen. Är det mer i bakgrunden så där så kommer det bara slösa minne. Så jag tror jag tar den och sparar den på skrivbordet. Det blir alldeles utmärkt. Ja. Vi kan väl för sakens skull gå tillbaka till kategorierna och sen kan vi väl ta något mer här, något kak eller material till exempel. Vad säger om den där? Och så gör vi samma sak här, att bara ladda ner, sparar på skrivbordet. Om vi då tar fram ett utforskarfönster och tar oss till sagda skrivbord så kan vi bara ta och packa upp de här. Så där hade vi den och där hade vi den. Så med materialen på plats så hoppar vi över till Visualize. Vi har en väldigt enkel liten testscen här med en boll och ett plan i en väldigt tråkig grå bakgrund. Vi kan prata lite grann om bakgrunden också, men vi börjar med materialet. Så från appearances-fliken så tar vi och gör ett nytt appearance. Till att börja med då så förväntas vi välja vilken typ av material, vilken materialmodell som ska användas. När vi då har hämtat materialet från den här cc0textures.com så är tipset att vi väljer PBR material som vår materialtyp. Skälet till det är att med den materialtypen eller den materialmodellen så får vi tillgång till att vi kan definiera ett antal texturer. Och det är precis det som vi har laddat ner nu då. Så det är därför vi vill använda den här typen av material. En sak som vi kan nämna här då är att när man gör det här PBR till att börja med står för Physically Based Render. Så meningen är att vi ska få material som beter sig fysikaliskt korrekt. Och främst då vad gäller energikonservering kan man säga så på svenska. Att det här är ett material som är korrekt så tillvida att det kan inte avge mer ljus än det tar emot. Och man ska förvänta sig då att det här blir material som beter sig korrekt vid olika ljussättningar och så vidare. De här kan man definiera på två olika sätt. Det står workflow här, alltså finns det metallic roughness eller specular glossiness. Och skillnaden mellan de här då är vad är det för typ av indata det här materialet förväntar sig. Det här kan man vara lite vaksam på. Vanligen de materialen vi hämtar då från den här CC0, de använder den första metallic roughness. Så
Så vi låter det stå så. Och sen kan vi väl börja med metallen då. Så jag börjar med färgen. Så jag säger color och sen så ska vi ta oss till mitt skrivbord. Och den här som heter metal. Och då kan vi se att vi, när vi packade upp det här materialet så har vi fått ett antal bilder. Bilder som då används för att beskriva olika aspekter av materialet. Så här får man vara lite vaksam på vad de heter. Så den första här heter color någonstans på slutet. Så det är den jag vill använda i den här färgslotten här då. Så vi börjar med den. Programmet brukar då kunna vara lite vänlig och fråga om vi ska stoppa in lite fler bilder på samma gång. Jag tror jag säger nej där faktiskt. Och så nöjer vi oss så. Och sen för att se vad som händer så kan vi väl passa på att lägga på det här materialet också då på den här bollen. Så initialt då så har den fått färg bara. Enbart färg. Nästa tips då är att när vi då använder bilder för att beskriva materialet så brukar jag tycka att det blir bäst om man bockar ur den här lilla bocken där det står blend texture. Vad det betyder är att bilden blandas med den eventuella färg vi har satt här. Det vill jag inte. Så jag bockar ur den och då kan jag sedan använda det här reglaget för att göra bilden ljusare eller mörkare. Men det reglaget funkar inte om den där är ibockad. Så därav att jag bockar ur den. Jaha. Vad ska vi ta härnäst då? Ska vi titta på roughness? Så jag dubbelklickar där. Då har vi en bild här som om man läser i beskrivningen så står det just roughness där. Det är en svartvit bild som används då för att beskriva hur blank är modellen. Eller snarare hur skarpa reflektioner har vi fått. Ja, ser ju fortfarande kanske inte ut som metall riktigt då, snarare mer som betong. Ska vi titta på den här som heter metallic också då, så tror jag väl att vi just har en bild här som heter metalness. Så vi stoppar in den i metallic-fliken. Och bockar ur den där bocken. Så vi bockar ur blend på dem allihop. Och nu tycker jag väl ändå att det börjar likna metall. Den sista bilden vi stoppar in är den som finns under bump här. Då ska vi ha den här lila bilden som är en normal map. Som används för att fejka ytojämnhet i vårt material. Så vi har fyra olika bilder. En som är färgen. En som säger hur metallisk den är. En som säger hur skarpa reflektioner vi har. Och en lila historia där då, som används för att fejka ytojämnheter. Är vi nöjda med det här materialet då? Så kan vi döpa det till någonting. PBR metal kanske. Så. Och sen så går det alldeles utmärkt att spara undan det här genom att trycka på den där exportknappen och säga save. Så kan vi spara det här materialet för att återanvända det någon annanstans. Vi kan väl göra om den här operationen på precis samma sätt som för plattan här. Så jag gör ett nytt material. Även den här gången så vill jag använda ett PBR-material av typen metallic roughness. Och så börjar vi med färgen och den här gången då så ska vi istället använda det här kakelmaterialet. Så var vaksam på vad det står här, så där står det color. Så, och hej, och så bockar vi ur den där bocken. Jag har fått in den här, där kommer man. Så kan vi väl också bara applicera det här materialet. Så. Vi tar roughness. Tror jag nog att vi hade någonting här också. Där har vi en som heter roughness. Och vi tar den som heter bump. Som var den lilla. Och för roughness så tar vi och bockar ur den där också. Och vi har fått någonting då som ser ut som kakel. Så det fina med det här då är att vi har ett antal olika bilder som används för att beskriva olika aspekter av materialet. Och det här går att illustrera ganska väl. För säg att jag nu stänger av färgen
och stänger av roughness. Och så kan vi göra det här materialet lite en aning mörkare så blir det lite lättare att se. Så det enda vi ser nu är materialets ojämnhet. Så där har vi det. Så vi skymtar det, att det har den här lite fejkade ojämnheten. Om vi stänger av den och istället bara slår på roughness så ser vi effekten av det då. Och det enda som vi ser nu är just den här varierande skärpan i reflektionerna. Så det är inte färgen som skiljer sig åt eller någonting sånt. Det är bara just att den är olika grader av skarp i reflektionen. Och den sista aspekten då, om vi stänger av den där igen, är ju färgen. Men ändå av de här för sig då ser inte särskilt realistiskt ut. Men om vi kombinerar färg med varierande skärpa och ojämnhet så får vi någonting som vi faktiskt börjar se lite bättre ut. Ja, så det var om material. Om man då som för det här materialet som inte hade någon sån här metalness textur, då kan man styra det från den första fliken. Så här har vi någonting som heter metallic. Så där kan vi just mellan 0 är ett material som inte är metall överhuvudtaget. 1 så är den helt och hållet en metall. Och tipset där är att vi kommer typiskt vara i ändra läget. Antingen är det en metall helt och hållet eller så är det inte alls en metall. Och har vi bilder som styr det här så är de typiskt just svartvita. Det är inte särskilt mycket gråskalor i den. Utan det är antingen en metall eller så är det inte en metall. Och inte så mycket gråzoner däremellan. På samma tema då, att vi då enkelt nu kan få tag i en drös olika material som ser väldigt bra ut, så kan vi från precis samma källa kan man säga, från internet, så finns det också en hemsida som heter HDRI Haven. Där man förvisso nog kan hitta lite material också, men framför allt så kan vi härifrån då hitta miljöer. Så säg att jag vill ha en utomhusmiljö och då finns det en hel drös här att vi kan säga att det ska vara det ska vara soligt kanske. Kan vi filtrera lite grann där. Den här kanske vi vill ha. Klicka på den. Så kommer vi hit där vi ges möjligheten att ladda ner den. Här finns de också då i en massa olika upplösningar. Tipset även här då är att tänka sig för lite grann. Och inte plocka hem den allra största man kan hitta. För då är de på flera hundra megabyte de här bilderna. Så det kommer påverka renderingstider. Det kommer påverka hur mycket minne som behövs. Men med den nedladdad då så hamnade den väl här. Och vi kan släpa in den för att provköra den. Och hej. Vi ser om det kom någonting. Där kom den miljön. Och vi har fått någonting som i mitt tycke ser ganska så bra ut. Även fast det då är väldigt, väldigt enkla geometrier. Så tack vare att vi har lite fiffiga material och en bra ljussättning då. Så kan vi snabbt få det här att se väldigt trevligt ut. Länkar till de här hemsidorna hittar ni i löptexten på bloggen. Så det var allt för mig den här gången. Tack för visat intresse. Hej då!